Kom lite närmare så ser ni bättre. 990. Jag ber om ursäkt. Hon är mycket vacker. Jag menar, hon var mycket vacker. Jag är inte rädd, de är döda. Så här, det som tyder på att det är samma man. Man? Gärningsman. Ja, ja, ja. Jag, förlåt mig, det. Varsågod. Det som tyder på att det är samma gärningsman är det här. Jag kan tydligt se att någon har slitit av örhängena på dem. Örsnibben är skadad. Ja, ja. Ja, det ska ju mycket till att två mördare oberoende av varandra ska göra samma sak. Ja, ja, alltså inte att han har mördat. Ja, det är alldeles utmärkt det här. Då har vi någonting att börja arbeta med. Det var bättre om det var två olika mördare. Du vet vi att det fortsätter. Vad menar du? Seriemördaren lägger inte av efter två. Nej, just det gör han inte. Det är en seriemördare. Ja, just det. Ja, då får vi tacka för titeln. Det ser ju bra ut det här. Ja, ni förstår säkert vad jag menar. Kom igen, ursäkta. Ja, vad har du att berätta då? Ja, jag tror att jag såg mördaren. Han sprang ut ur Anna Lambergs port, tror jag. Jag hade följt hennes farmor hem efter bingon. Och då så var det någon som sprang ut genom porten. Hur såg han ut? Hur var Hanska Viktor? Han hade det. Huvudhandskar på sig. Mitt i sommaren, huvudhandskar. Det är lite konstigt. Han är ju dum i huvudet. Är det något mer? Nej. Jo, örhänget. Han tog ju hennes örhänge. Du kan inte veta det där, Viktor. Men hur kan du veta det? Har det stått i tidningarna? Ja, just det. Nej. Nej. Men hitta på någonting då, Viktor. Va? Jag vet, det har jag väl hört. Eller... Det är inte så lätt att... Eller... Jag har en kompis som jobbar på bårhuset. Och han berättade det för mig då. Mm-hmm. Tycker att du ska berätta för din kamrat att han har tystnadsplikt. Mm. Ska jag göra det? Bra det gick det där, hörru. Ja, vi skulle ha snackat ihop oss mer innan bara. Bara att jag har varit där nere två gånger på ett par dagar nu. Och så tror jag att jag är dum i huvudet. Om du en sak är konstig. Vadå? Men var är alla andra döda någonstans? Jag vet inte, vad tänker du på? Jo, men den där Lisa till exempel. Var finns hon? Ja, men hon kanske vet mer än mig.
Ja, om det nu är samma mördare. Men det måste ju finnas något ställe där alla samlas, eller hur? Tjena! Oops! Välkomna! Eller rättare sagt, välkommen! Hej! Tjena! För du är ju inte död du, eller hur? Nej. Än i alla fall. Men du kan ju vara en fin kille ändå, eller hur? Hur länge var du död? Ja, 12 minuter. 12 minuter? Det var inte mycket. Känn på det här. Hur många slag i minuten är det här? Ja, jag vet inte. Just det. Just nu känner jag ingenting. Man har ju knappast hjärtklappning. Nej. Nej, just det. Men förra veckan så slog det faktiskt en gång. Otroligt obehagligt. Men det visste våra grannar som höll på att slå ihjäl sin fru med en hammare. Så ibland har man tur. Titta vem som kommer här då. Lisa. Niklas heter jag. Hej, Viktor. Hej. Hej. Hej, Anna. Förresten, ni två är ju någonting gemensamt va? Det är sant. Tog han ditt öring också? Såg du vem det var? Såg den såg ut? Nej. Nej, vänta nu. Det där är ingenting att bry sig om. Jag menar, den rapporten kan ni spola ner i toaletten på en gång. Jag menar, vem fan vill till himlen?